Ja, nu har jag förberett för att byta filter. Och här är det två tomflaskor för att samla upp spillolja och diesel. Här är det en flaska som jag klippt upp på sidan. Den är väldigt praktisk om man ska stoppa in under saker där det är trångt och det kommer att spilla ut grejer. Här ligger det en impeller. Det vattenavskiljande filtret. Diverse nya packningar till det. Ett till bränslefilter och ett oljefilter. De ser likadana ut på utsidan men de är väl olika inuti. Och här ligger en oljepump. En enkel variant. Och hushållspapper. För det blir ju lätt väldigt kladdigt, så det är bra med mycket hushållspapper. Och det är bra förstås med tidning under också. Först ska jag nu stänga kranen mellan dieseltanken och filtren. Och den befinner sig lite otillgängligt här inne i stickkojen. Det är säkert några av er som tittar på det här som kanske har sovit här inne. Så här finns en liten öppning. Och där nere, där är kranen. Och då är det alltså en sån här skruvskalle som är ganska så skadad. Så vi ska se om det är så att jag lyckas öppna kranen eller om jag måste använda mitt lilla specialverktyg till det där. Ja, det handlar ju om att stänga kranen förstås. Så vi ska se här, nu trycker jag allt jag kan. Och det räcker med att jag får den här skruven att hamna tvärs. Så om det går att se, nu är alltså skruvskallen tvärs. Och det här är ju som det ser ut på min båt. Det kan ju säkert finnas en massa andra otroligt mycket bättre och smidigare lösningar på andra båtar. Ja, nu ska jag börja med att visa hur man kan göra med den här lilla flaskan. Om man bara vill kolla, alltså tömma ut det vattnet som möjligen är i botten här i den här vattenavskiljande filtret. Och om man nu ska, inte kommer ihåg vilket håll man ska skruva, så right is tight and left is loose. Så nu tar jag alltså och skruvar upp på den lilla skruven här inunder. Och ja, men då efter en stund så rinner det ut lite grann. Nu är det ju ingen tillförsel om det är diesel uppifrån, så att det blir ju lite extra trögt att få någonting att rinna ut. Och man ska ju helst inte skruva loss skruven, för då kan det ju vara svårt att få tillbaka den igen eftersom det är lite otillgängligt. Men då kan man lukta lite på sina fingrar när det har droppat ut lite grann där. Och om det inte luktar diesel då, ja, men då är det ju en massa vatten där. Men nu ska vi göra så här. Att jag ska släppa ut lite diesel genom den här. Så blir det lite hanterligare när alltihopa faller isär. Och där uppe på toppen finns det en skruv. Och då ska man hitta en nyckel som passar på den. Och om man inte har ett gäng med fasta nycklar ombord på sin båt, så ska man skaffa sig det. Det var inte den där, det var inte 10. Se om det är 11 då, det var det. Och återigen, right is tight, left is loose. Jag har svårt att lära mig det där. Jag behöver minnesregel. Så den här skruven är alltså den som håller ihop hela den här, hela det här filtret. Som består av flera delar. Man kan ta den där delen också så blir det lättare. Nu ser jag hur det börjar rinna ner där i den här behållaren. Det var gott om vatten där. Det är inte mycket diesel där nere i botten. Och det här är ju då kondensvatten som kommer ifrån vinterns olika temperaturer i luften och inne i tanken, som gör att det blir kondens på väggen. Nu ska jag visa det som är så praktiskt med den här lilla apparaten. Alltså att öppna en flaska på sidan så här, för att när man då sen behöver tömma den, under förutsättning att man inte har fyllt den alldeles för full förstås, så skruvar man bara av kapsylen. Och sen häller man ut innehållet ner i sin lilla uppsamlingsflaska. Och här har vi diverse diesel som har runnit ut. Då. Nu ska jag försöka fånga upp resten. Lite utan att trilla med huvudet före ner i motorn.
Ja. En hel del lyckades jag ju spilla ut. Och en hel del hamnade i burken. Mm. Så nästa steg nu då är att plocka bort de här packningarna som sitter här. Där är en runt om. Här är en liten tunn ring på det här röret. Tar jag och torkar bort lite grann här ifall det ligger. Jag kände att det var liksom lite som konigt där. Här ser ni ju nu tydligt den här skruven. Som är den man kan använda för att tömma ut eventuellt kondensvatten som har hamnat i filtret. Och sen så har vi glasskålen här. Också med en packning. Som också behöver torkas ur. Så. Och sen själva filtret här nere. Här är ju en del diesel i det där. Så här ser det ut nu där nere. Som jag nu filmar under locket. Så kan ni ana att i kanten där så är det också en packning. En svart ring. Och även på skruven som kommer upp ifrån den där långa skruven som höll ihop alltihopa. Där sitter också en svart ring. Så då måste vi också pilla loss. Det är inte alltid så lätt att få bort dem där. Därför att de kan vara liksom inkilade i. Som en liten, ja, liten ränna där de är upptryckta. Och då får man kanske ta en tunn skruvmejsel. Så här har jag en supertunn liten skruvmejsel. Ska vi se om det går bra med den. Det som sitter i locket där nere, det får man hänga i obekväma ställningar för att komma åt. Så, seger, jag fick loss den. Då ska vi se, gammalt filter, gamla packningar. Nytt filter, nya packningar. Och då är det ju så vis ordnat att de är olika storlekar på dem. Nu ska vi se här, vad är det som passar vad var. Den här passade väl ganska bra där. Den passar väldigt bra där. Då får man ju misstänka att den där passar här nere. Så, nu har den fått en liten packning. Så nu ska ju det här tillbaka igen. Och om vi börjar med bottendelen och så sätter vi på glaskoppen och så hoppas man att packningarna stannar kvar på rätt ställe. Så ska den vara ovanpå och sen ska allt det här nu då tryckas på underifrån. Och nu gäller det att få de här att sitta precis ovanför varandra så att inte det ska läcka ut genom de här skarvarna förbi packningarna. Nu sitter det i alla fall på plats. Man ska skruva fast lite grann här. Och så är det ju där med att när det är en gummipackning så ska man inte skruva för hårt. Det är att man ska skruva hårt så att det blir lite spänning i gummit, men inte så att man liksom plattar till det. Nästa steg då. Det är den här finfiltret. Och det skruvar man bara loss. Och det här är ju också fullt med diesel nu. Så det står där lite försiktigt. Då är det bara att skruva dit det nya filtret. Torka lite här också. Det har ju en ny packning som redan sitter i själva filtret. Här är bränslefiltret. Tar jag locket. Och då ser ni, där sitter ju en packning här runt om. Så det är bara att skruva dit den. Och även här gäller ju att skruva lagom. Då har vi bytt filtren. Så nu ska vi lufta motorn och se om det går att starta den. Nu är det dags att lufta motorn. Alltså att få ut den luft som har kommit in i bränslesystemet efter att vi har bytt filter. Så nu har jag öppnat kranen, bränslekranen från tanken och in i själva motorn. Och så finns det en liten, litet pumphandtag här. Och om man då är riktigt envis
så kan man pumpa på det ända tills man har pumpat fram diesel. Det är en sak till man måste göra. Man måste öppna på luftskruven. Och det är en skruv som sitter någonstans högst upp på motorn. Och då har man den lite öppen, för att då kan all den här luften som nu är inne i systemet, den kan alltså sippra ut. Så då öppnar man den skruven en liten aning. Det kan vara bra att ha lite hushållspapper runt omkring, för det kommer att komma ut diesel där om en stund. Och nu låter jag den här hylsnyckeln sitta kvar här, för då är det ju fort gjort att stänga den när det börjar komma. För man ska liksom stänga den i farten. Så det handlar om att sätta igång och pumpa här och vara väldigt tålmodig. Och då kan det vara väldigt kul att det finns det här glaskoppen i botten på det här vattenavskiljande filtret. För har man skarpa ögon så kan man efter en stund se att där börjar det faktiskt då fyllas på. Annars är det väldigt lätt att man tappar modet i den här situationen och tror att det kommer aldrig att komma fram diesel. Och så får man byta hand ibland. Om det tar evigheter och man bara helt enkelt inte står ut, så kan man faktiskt försöka starta lite grann. Att man vrider om nyckeln en liten stund och låter motorn gå runt några varv så där. För då brukar det gå undan. Man kan göra det där lite längre, särskilt om man är två, så att man har en person som kan stå här och vara beredd att skruva åt den här skruven om nu motorn vill gå igång. För att man alltså hade fått ut all luften, och då är det ju tänkt att den ska starta. Nu börjar det hända någonting där nere. Ni ser här nu på nivån där, och så pumpar jag. Nu hör man att det bubblar lite här uppe också. Det kommer ut lite luft. Fort går det ju inte. Nu börjar det komma lite diesel där. Så. Så, då ska vi testa att starta. Undrar om den behöver luftas lite till kanske. Det kan vara så att det är bubblor kvar i systemet. Prova vi igen.